en forskningsöversikt behövs just nu för att det finns så lite forskning om fritidshemsverksamheten. Och det är en så väldigt stor verksamhet. 6-9-åringar går i fritidshem upp till 83% som går i fritidshem av våra 6-9-åringar. Och därför behöver man en forskningsöversikt som säger någonting om vad det är för kunskaper som finns i den här verksamheten. Trots att det är över 100 000 fler barn i fritidshem än vad som faktiskt går på gymnasieskolan så är det inte jättemycket forskning som finns. Men därför är det också viktigt att sammanställa den forskning som finns så att man får en överblick av den. Jag tänker mig att den här översikten kan användas av alla slags lärare i skolan och av rektorn. Och man kan ha den som grund för samtal om vad fritidspedagogik och fritidshemsverksamhet är för någonting. Jag tänker även om man dagligdags arbetar med den här verksamheten så kan det ändå vara tacknämligt ibland att få någonting sammanfattat. Att liksom komma tillbaka till mitt i den här stressiga vardagen där så mycket ska hända, ändå landa i en sammanfattning av det centrala kring fritidshem och kanske ta en ny utgångspunkt där. Det vi har kunnat finna det är att rektorer, skolledare ofta har liten förståelse för vad fritidspedagogik, fritidshemsverksamhet är för någonting. I studier så framgår det att lärare i fritidshem kan säga att vi är så trötta på att lära upp den här rektorn. Det är den femte rektorn vi har nu som inte har så stora kunskaper inom det här området. Så om vi tittar på den forskning som är gjord så är det ju viktigt att ledaren för den här verksamheten också förstår vikten av den och innebörden av vad en lärare i fritidshem gör och vilka kompetenser den har. Jag tänker att det är jätteviktigt för att ska man kunna utveckla kvalitet och bedriva utveckling så måste man ju ha en ledare med sig som också kan verksamheten. Nej, men det är ju de stora barngrupperna som ju tyvärr har fortsatt att öka med ytterligare något barn per grupp. Det är ju ett orosmoment. Och sen att andelen som arbetar i fritidshem som inte har någon pedagogisk högskoleutbildning, den andelen är ju ganska stor och framförallt i vissa kommuner då, och vissa fritidshem. Det är ju också en oro för vilken kvalitet man kan bedriva verksamheten med. Och jag tänker också på det här att barn behöver leka fritt och att man behöver utgå från barns egna intressen. Och det vi kan se i forskning, till exempel när man tänker om leken eller när man beskriver leken, så ser vi att det kan finnas ett nyttotänkande att leken ska vara till för att lära sig ämnet svenska eller ämnet matematik. Men viss forskning som vi har med i den här översikten pekar också på att leken i sig själv är nog. Och att barn leker för att de älskar att leka. Och att leken kanske inte alltid har ett mål. Men för det sagt så handlar det inte om att man inte läser någonting, utan barn kan mycket väl lära sig när man väljer själv vad det är man vill göra. Vi hoppas att det blir ett dokument som man kan använda aktivt och som jag sa att man kan gå till och få sammanfattat olika områden och lyfta fram vissa områden i det systematiska kvalitetsarbete som man bedriver. Att man ser saker här i översikten, man kan gå vidare till den forskningen och man kan börja studera sin egen verksamhet utifrån de forskningskunskaper som finns kring innehåll i fritidshemmet och utveckla sin verksamhet vidare.
Och man kan väl säga så här att det kan ju vara kompetensutveckling både för skolledare och lärare på skolan att samtala om den forskning som finns om fritidshem. Att det är angeläget att lyfta upp den här verksamheten och då kan den här översikten vara en ingång till att börja prata om innehållet.